Omvänd vinstvarning för lastbilstillverkare. Stark medvind för rederijätte Boliden och Saab krossar förväntningarna. Och så rapporterar Munters, JM och Ratos. Välkommen till EFN Direkt tisdagen den 22 oktober med mig, Jonas Malmborg. Och med mig i studion har jag vår börskommentator Elin Wiker. Det är stor idag. Är det några i denna flod som du tycker att vi ska titta extra noga på idag? Jag tycker att vi ska diskutera Munters, JM, Bravida, Invido. Det är en riktig rapportbonanza idag. Så att, eh, många av dem tycker jag att vi ska försöka täcka. Mm, det ska vi göra. Alldeles strax. Vi ska eh, först rapportera eh, att lastbilskoncernen Traton där Scania, MAN och Volvo Trucks ingår släppte under måndagskvällen siffror för det tredje kvartalet som väsentligt överträffade analytikernas prognoser. Vd Christian Levin han skruvar upp det justerade rörelseresultatet till 1,1 miljoner euro. En ökning med 19 procent jämfört med samma period förra året. En omvänd vinstvarning där alltså. Eh, Elin, vad säger du om... om eh, Traton skruvar ner, eller upp sina vinstprognoser. Förra veckan så skuvade Volvo deras huvudkonkurrent, upp sina vinstprognoser eh, Är det här symptomatiskt? Jag tycker Det är bara väldigt spännande, för vi har sett att fordonssektorn generellt har haft det ganska tufft, och att nu Traton kommer med en omvänd vinstvarning är ju, går ju emot det fram, väldigt mycket. Mm. Eh, jag tänker att de där ingår Scania som alltid har varit liksom, state of the art när det kommer till lastbilsproduktion. Eh, är, det, är, det, är det ändå gammal och lönsammast är äldst i det där racet? Eh, jag tror att de har haft vissa delar utav verksamheten med lite lönsamhetsproblem och att det nu håller på att bli bättre. Att de gör sin, vad heter det, sin resa i, genom lönsamheten och framåt och att eh, det håller på att bli ett ännu bättre bolag. Mm. Spännande. Eh, ett annat företag som levererar en omvänd vinstvarning det är danska Mersk, världens näst största rederi. Bolaget reviderar upp prognosen för det underliggande eh, ebitda-resultatet från 10 till mellan 11 och 11,5 miljarder dollar för 2024. Stark efterfrågan på den globala marknaden för containertransporter ligger till grund för den ändringen. Eh, Ja, Elin, vad säger vi om Märsk? Det som, det som är bra för Märsk är bra för världshandeln. Är det, är det en bra värdemätare? Det här? Man brukar ju ofta prata om att liksom fraktsektorn är en bra konjunkturmätare. Eh, jag är inte en expert på Märs. jag vågar inte uttala mig generellt, men det är någonting som jag ändå upplever att man brukar prata om. Mm. I början av året så var det många som pratade om att Maersk, den aktien var köpvärd, mm. p tal på 9. Nu är, nu är p talet uppe över 20. Den... Börjar den gå mot fullvärderad, tror du? Eh, det är ju frågan om... Jag har inte helt eh, dykt ner i det här. Men det finns ju också att det skulle kunna vara så att eh, vinsten senaste tiden gått ner en hel del och att det därför blir eh, något typ av okulärt... Eh, att det ser dyrare ut än vad det kanske är. Så Man handlar då på, på dagens vinster mm. eh, istället för att kolla lite blicka framåt. Ja. Vi ska sluta prata om stora internationella bolag. Från en konjunkturindikator i form av containrar till världsmarknadspriset på koppar, zink och nickel. Vi ska prata om Boliden. Här på morgonen så rapporterade Boliden sitt tredje kvartal. och Det är en rapport som slår förväntningarna. Mikael Staffas, vd, levererade ett rörelseresultat på 2,9 miljarder kronor och analytikerna hade räknat med 2,3 miljarder. Bland annat slår anläggningen i Garpenberg rekord i produktionsvolym. Men även Harjavalta, Kevitsa och Kokkola går för fullt de finska delarna av Boliden. Eh, ja vad säger vi, är, det här ett, är, är Boliden liksom ett, ett index på metallpriser skulle du säga? Eh, man brukar ju prata, eller Boliden själva brukar prata om att de inte vill bli handlade på, som en proxy på eh, då, eh, till exempel kopparpriset, även om de kanske ofta gör det. Eh, om man ser till var kopparpriset stod, så stod det ju högre om vi kollar in i andra kvartalet. Så ingen direkt proxy, sen så kan det ju vara släpande. Eh, men jag är personligen också imponerad över att de nu till slut lyckas överträffa förväntningarna. Kanske var det så att man från analytikerhåll skruvat ner dem så pass ordentligt med tanke på alla de... Eh, eh, Bolaget har ju varit lite av ett senaste året. Mm. Eller åren. Eh, så det här är ju ett väldigt eh, bra styrkebesked från om De slår ju ordentligt på resultatet. Man har haft lite produktionsstopp, det har varit lite strejker men, men nu verkar hela Boliden gå för fullt. Intressant. Verkstadskoncernen Munters, som tillverkar system för avfuktning och kylning, köpte tidigare i oktober nederländska Hotraco som levererar klimatsystem till växthus och djurhallar. Och idag så rapporterar Munters siffrorna för sitt tredje kvartal. Analytikernas konsensus låg på 3,8 med rörelseresultatet landade på 3,7 miljarder kronor. Även omsättning och orderingång kom in något lägre än konsensus. Eh, Munters produkter riktar, eh, riktade mot batteritillverkning är det som tynger rapporten. Vad säger du, Elin? Munters har ju varit eh, ett ganska hajpat bolag som har dragits med i, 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 i likhet med Atlas Copco. Eh, är det här på marginalen eller är det ett Uh, är den rapport miss? Det är ju en... Om man kollar framåt så är det ju framförallt allt orderingången som de verkar diffa på om man jämför med var konsensus låg. Jag har någon siffra på att de diffar ungefär 17 på orderingången vilket får ses som ganska mycket för ett bolag som dragits med i ai hypen Dock får man komma ihåg att datacenter verkar fortsatt gå bra vilket är då den här ai hypen men de har ju också den här batteridelen där man inte ser den här... Det verkar ha varit en, ska kalla det, ett hack i kurvan. I alla fall just nu och även då det är inom airtech och sen så har de också sitt, sitt verksamhetsområde foodtech där det inte heller verkar gå så bra. Så hyfsat svagt i de andra områdena. Vi får se. Jag tror kanske inte att marknaden orkar hålla fokus på endast datacenter när resten av verksamheten går dåligt. Men det återstår att se. Jag har haft fel många gånger i Munters. Dåligt och dåligt. Man har ändå en, en orderingång som går upp 21 procent jämfört med jämförande kvartal förra året. Absolut. Det, men det, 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 det är ett bolag som går bra. Det, ja, men inte så bra som man kanske hade hoppats och förväntat sig. Så, och det har en ganska hög värdering det här bolaget, så ja. det återstår att se. Familjen Wallenberg är huvudägare i det och det är man även i försvarskoncernen Saab, där eh, levererade en rapport med urstarka siffror idag. Tillväxten, den organiska tillväxten 17 procent och rörelseresultatet upp 38 procent. Har du tittat något på på Saabs rapport. Jag har kollat lite kort. och De slutsatser jag kan dra är ju att försvarssektorn verkar gå otroligt bra. Det kanske inte känns så himla bra i magen, att försvarssektorn går bra men det gör den. Och vi har sett det på andra håll i andra rapporter. så Det är ett styrkebesked från Saab. Och orderingången verkar öka över 40 om man jämför med förra kvartalet då, samma kvartal förra året. Så ja, ett styrkebesked. Styrkebesked från Saab. Vi tittar vidare i rapportskörden här. Det är ju så att Ratos har kommit med en rapport. Ett av våra få noterade private equity-bolag på Stockholmsbörsen. Milt uttryckt problemtyngt under, under lång tid. Och Jonas Wiström, tidigare vd på ÅF, han, han, börjar han få ordning på det här? Det har ju framför Man har ju haft stora problem med det här bolaget Plantagen, som nu gick in. Man ansökte ju om en rekonstruktion i vissa enheter i alla fall. Eh, så vi får se om de får ordning på det här. De behöver göra det här för att eh, styrka upp sin egen verksamhet. Jag kan själv reflektera kring att jag får hur mycket mejl som helst just nu från Plantagen om utförsäljningar som pågår. Mm. Eh, det är kanske inte bara en säsongseffekt för att det är höst utan också för att... Det verkar vara mer än bara så. Jag har sagt, varit kund hos Plantagen ganska länge och det brukar inte vara så här mycket mejl. De hamnar till och med skräpposten numera eftersom att det är så mycket. Ja och, och Rotus har väl sagt också att man ska röra sig bort från just konsumentprodukter. Mm. Eh, apropå konsumentprodukter, höll jag på att säga, det, mm. lägenheter, bostadsrätter är inte en konsumentprodukt. Men JM, bygg, bygg och bostadsutvecklare, hur går det för, för, för JM? Det har varit tuffa år, hur ser det ut i Q3? Eh, det är lite blandat tycker jag. Jag har svårt att få en helhetsbild för att om jag tittar på vad det verkar som att analytikerna har läget så verkar JM missa på väldigt mycket delar, framförallt intäkterna och resultatet. Och intäkterna var ner cirka 11-12 procent och marginalen fortsätter även den. Ner. Är det något som, eh, som är positivt med rapporten? då? Ja, det är att antal sålda bostäder och produktionsstarter ökar en hel del Framförallt om vi jämför då med eh, förra året, men också var vi stod vid årsskiftet. Mm. Eh, vilket också är, Då borde det se kanske bättre ut, eller så kanske det ser bättre ut i framtiden. Då återstår att se. Eh, men det är ingen jättebra rapport. och eh, man, man beslutade 2023 om en, eller efter 2023 om en extra utdelning. Mm. och den drar man nu tillbaka eh, för att istället behålla de pengarna. Mm. Eh, och Man säger att det ser bättre ut, men att det fortfarande krävs ytterligare räntesänkningar för att få igång marknaden på riktigt. Viss ljusning där, kanske, i JM. Frågan om den aktien har bottnat. Eh, vidare då till eh, fastighetsbolaget Fabege. Eh, det är väl ett Fjärde, femte fastighetsförlaget på Stockholmsbörsen som rapporterar idag. Vad, hur ser det ut för ABG? Stora på kontor. Precis. Och det verkar vara lite blandat, bara de kommer in, men hyfsat i linje med resultatet. Men man vågar inte lova någon positiv nettouthyrning i år. och det känns som att FABG är ju ett bolag som många just nu håller sig borta från eftersom att det handlar om kontor i Stockholms eh, närområde. Eh, så det återstår att se hur den tas emot på börsen. Vi kan konstatera att det varit lite hackigt för de senaste åren. Mm. Ett bolag som har varit mycket i spalterna senaste året det är Bravida. Skandal om luftfaktur och ganska ordentliga problem i verksamheten i Danmark. Idag kommer Bravida också med en rapport. Du Kollat i den. Jag har kikat på den. och eh, Man minskar då omsättningen med 3 organisk. Eh, marginalen är ner också en hel del. vilket Bravida brukar vara ett bolag man pratar om att oavsett hur, hur omsättningen går och att det är dåliga tider ibland så brukar man hålla marginalen. Men det lyckas man inte nu. Mm. Eh, och Det beror då på grund av Danmark där det är tre av åtta regioner som verkar då gå rätt dåligt på grund av projektaffären. och Sen så har vi problemen då i södra Sverige som du pratade om. Eh, service växer 8 medan installationen är ner 7, så det är lite blandat. Service är ju mer återkommande medan installationen är mycket beroende av bygg och liknande. Eh, orderingången som är installationsdelen eh, var ner 12 procent och man pratar om att det är stora geografiska skillnader. Eh, förväntas för en osäker marknad och svag efterfrågan ända in till h 2025. Mm. Ett annat bolag som, som är väldigt beroende av byggkonjunkturen är ju fönstertillverkaren De lämnade också rapport. Vad säger de om framtidsutsikterna? De pratar, alltså Om vi kollar till orderingången så ökar den då 3 och också den upp. Marginalen är också marginellt bättre vilket får ses som positivt när omsättningen ändå inte växer. Vissa marknader pratar man om har vänt upp sen i våras. Eh, medan man på andra håll, till exempel i Finland och i Norge eh, drabbas av hård prispress och låg efterfrågan. Eh, där pratar man om tillförsikt 2025 och 2026. Så den här återhämtningen vi skulle se i slutet av 2024 verkar verkligen ha flyttat på sig in i 2025 nu. Vi började den här sändningen prata om omvända vinstvarningar. En, en riktig vinstvarning det svarade Biogaia, läkemedelsbolaget för eh, vinstvarnade i fredags. Eh, hur ser ut, deras rapport för Q3? Eh, Elin? Det, den kommer in i linje med den här vinstvarningen där barnhälsa, då, de här dropparna som varit det populära, minskar då 9 Vuxenhälsa är ändå upp 33 procent. Mm -hmm. verkar gå svagt i vissa marknader medan APAC och Americas helt okej. Okay. Det som framförallt drabbar resultatet är den här nedskrivningen de gör av Metabo, om jag kommer ihåg namnet rätt. E och det var ju på grund av att man inte nådde de kliniska resultaten som man hade förväntat att sig i bolaget och därför tar man en nedskrivning framförallt inom FoU, då, forsknings och utvecklingskostnader. Eh, och justerar vi för det här så är marginalen ner från 38 ner till 31. Och, men vd då eh, står fast vid att eh, marginalmålet om 34 mm. Jag ska också säga att Biogaia kommer vi prata om då i, eh, i vår Börslunchsändning. Eh senare idag. Vår eh, kommentator Kelly Connelin som är duktig på läkemedel eh, kommer gå djupare in i Biogaia. Eh, Stockholmsbörsen redan har öppnat, går mot en eh, svag öppning uppåt. Eh, efter en intensiv rapportmorgon eh, eh, är tendensen ändå uppåt. Eh, ja, det återstår väl bara att säga tack och hej för den här morgonen. Gå in och läs senaste nyheterna på efn.se och sen så är vi tillbaka med Börslunch 11.45. Då ska vi prata Biogaia och vi kommer även ha en intervju med eh, Bolidens vd som heter Mikael Staffas. Eh, missa inte det. Tack för den här morgonen.